Håll din avfallshink ren och torr med Brabantias Perfect Fit komposterbara påsar. De är 100% biologiskt nedbrytbara och särskilt designade för allt ditt ekologiska avfall. Påsarna får läggas på komposthögen eftersom de är gjorda av certifierat komposterbart material. Påsarna är skräddarsydda för Brabantia och därför osynliga när locket är stängt. Perfect Fit komposterbara påsar finns i olika storlekar. Det är lätt att hitta rätt påse för din avfallshink tack vare den smarta färgkodningen. Kontrollera färgkoden på insidan av din Brabantia avfallshink så får du genast veta vilken Perfect Fit Brabantia-påse du behöver. Du kommer alltid att ha rätt storlek. Påsarna måste bytas ut efter max 10 dagar och de är olämpliga för varmt avfall, såsom tepåsar med mera. Om du letar efter ett grönare sätt att hantera ditt avfall på, är Brabantias Perfect Fit komposterbara påsar ett bra sätt att börja.